No. No? Oh. This is the door, eh? Hoş. Yorum, eh? Vad fan är den här? Jag åker hiss. Jaha, vad är det här? Den är nere på bottenplan. Har Linda kommit? Ja. Oh. Jag väntar på vaktmästaren. Yes, återgå till dig. Japp. Vi får se om man får kan vakna menyn här. På något sätt. Det är en växelmaskin. Vad är det för något? Det står den här på andra sidan. Ner måtten nu då. Jag är ser du hastigheten? Hastigheten. 935. Per minut. Varför per minut? Ja. 935. Fuck, det är ju... 25 ampere är det. Du måste in i schaktet för att kolla, du kan inte se det härifrån. Var klar finger. Längst ner. Kör uppåt då. Motor, okej, där. Lyft SBM 935. Nu ska jag kolla på vår linje nu. Dörren, maskinen. Jag tror att dörren är på. Ja. Då går vi inte där. Eller så är det bara för att det är en styrning. Jag har ett tak. Varför det sa att det inte Kolla på något annat som... Vi behöver... De här kan ju... När vi går in i öppningen...
Schack, hej! Och hej! Vad finns det på andra sidan? Från början då? Från början? Undrar vad det som klickar i skott. Det var här ser vi. Eller vill jag ändå? Då kör de med flagga på den här hissen. Hur många kör på 50 hertz i den här hastigheten. 4 hertz i lågfart. Den visar inte hastighet på det. Personer antar jag. Men mätlastan är 500 kilo. Ja, det stämmer. Men det står antal personer åtta. Jag undrar om de räknar det där då, i så fall. Ja, de räknar varje person väger 85 kilo. Ja, men det går inte upp på 500 eller? Ja, eller hur? Det är på plan avbrott. Är det någon som har...